Välkomna, det är torsdag idag, vilket betyder Wahlgrens värld på kanal 5. Det är den 10 oktober, klockan är 9:15 på morgonen. Jag ska ta min spegel, den här är från Zara Home, och gå och sätta mig och sminka min bas. För att jag ska dra till vårt nya Kaja-kontor nu, som ni kommer få se. Och vi ska testa. Vi kommer faktiskt vara de första i Sverige, tror jag, att ha en live på våran hemsida, där man kan köpa produkterna direkt, alltså under liven. Och jag är, som ni ser, nyvaken. Men det här ska bli väldigt intressant och kul att se hur responsen blir. Och sen får ni hänga med under dagen helt enkelt. Jag har druckit min första kopp kaffe. Jag har ätit min frukost som bestod av äggröra, avokado och sockerärtor. Och jag har börjat träna. En uppdatering. Det är torsdag och jag har tränat måndag, tisdag, onsdag. Hoppas att jag kan... Nej. Jag kan inte träna idag. Jag ska gå och fixa mina fillers under ögonen. För att fillers kan typ vandra, som de säger. Alltså de kan liksom åka ner. Och jag tycker att mina har åkt ner hit. Så att antingen trycka upp dem. Ja, men här. Ja, exakt, jag känner det. Här är de. Och det är inte där jag vill ha dem, utan jag vill ha dem här. Ja, det är i alla fall planen idag. Sen har vi massa möten och så vidare. Så häng med, gummor! Det går inte en dag utan att jag inte använder Classy-paletten. Och nu blir det här lite reklam, men ni frågar varje dag när den kommer tillbaka in på hemsidan. Följ Kajas Instagram så får ni se, för att vi har en sån här story, ni vet, som ligger på profilen där vi svarar på alla frågor. Men den här kommer komma tillbaka om några veckor, så att håll utkik där. By the way, min absoluta favoritpensel för rouge, det är den här, F05. Alltså, det blir verkligen inte för mycket eller för lite. Det ser så jävla naturligt ut. Och min favorit är ju den här i Classy-paletten. Och så bara med ett lätt handtag. Och sen så lägger jag lite på näsan och lite i pannan för att få den där solbrända effekten. Varje gång jag gör det så frågar alla mig så här: oj, har du varit utomlands? Nej. Det här blev dagens outfit. Varför jag inte gjort någon ögonmake är för att det är det jag ska filma på vårt kontor. Det är byxor, skor och en topp ifrån Naked och en jacka ifrån Zara. Och den här väskan är från Acne. Men hallå där. Men hej, är det här Kaja bor? Ja, men välkommen. Men gud vad härligt. Välkomna hem till Kaja. Det är ingen ordning och reda här än. Jaha, var är soffan ifrån som ni sitter i? Vi har varit väldigt många frågor. Den har vi köpt på Royal Design. Vad härligt. Alla möbler har vi köpt av Royal Design. Vi tyckte det var enklast. Men det är ändå mys. Det är supermys till och med. Då kommer jag gå in med... Jag hade inte pratat för vår vd, jag vet inte vad. Med borsten E11 igen. Nej, du var bästisk, Vera. Som här. Mm, just. Ja, just det. Vad har vi haft för möte? Ett väldigt, faktiskt väldigt fint och genuint och väluttänkt, som det heter, möte. Hjärtligt. Väldigt hjärtligt möte som slutade i succé. Blink med en ögat. Och här fikar ni. Mm. Vilken stämning. Drawing cash dips. Ah, vi ska ju ha ett större bord, som jag hoppas ni förstår. Mm. Vi ska ha gardiner och lampor här inne och vi ska ha whiteboardtavlor och speglar. Och nej, jag har ingen whiteboardtavlor. Jo. Jesper, Queen Bee talar. Jaha, förlåt. Det är klart du ska ha whiteboard. Nu är det faktiskt kväll. Om ni undrar varför jag är lite rosa här, så är det för att jag var, som vanligt, inget samarbete. Men jag var hos Best. Ni frågar mig alltid vart jag gör mina fillers under ögonen och läpparna, nämligen hos Shape By. Det ligger väldigt nära mig här på Sturegatan, Vallavägen. Och fyllde i lite under mina ögon, för att jag har jätteblåa pigment här som kom fram. Så att nu är det borta, så nu ser jag så här pigg och fräsch ut igen. Alltså det är mitt, alltså det bästa jag har varit med om, att göra tear through filler här. Och
Shape By är jävligt grymma. Det är även där jag ska börja göra laser. De har microneedling. Men jag är i alla fall jätte nöjd. Ni ser ju mina läppar, jag tycker de ser sjukt naturliga ut. Och resultatet med Tear Through blir alltid så himla naturligt. Så det här är ingen reklam, det är bara ett tips att om ni ska göra någonting, vilket jag inte är emot, alla gör vad de vill, så ska man gå till legitimerade läkare och en bra klinik. Och jag tycker att Shape By är grymma. Jag gick på stan och shoppade lite trosor och sånt på H&M. Mötte upp några av mitt kamerateam, Oscar och Filip och Johan från Wahlgrens värld på en AV. Jag drack dock bara vatten på grodan. Och nu är jag hemma och jag, mamma och Theo har ätit middag. Och det är så mysigt här. Theo ligger och kollar på Kung Fu Panda. Vi har ätit Burger King. Och mamma kom med presenter, hörni. Så jag fick kökshanddukar. Så fina kökshanddukar. Och kolla det här porslinet. Alltså det här passar så bra till min lägenhet. Det är helt sjukt. Så att det här var väldigt bra inköp. Vad roligt, vad kul. Vad har du gjort idag då? Godkänt ett nytt avsnitt av Wahlgrens värld. Jag skrattade väldigt mycket åt Bianca som är ute och övningskör. Det var väldigt roligt. Det var så jävla kul. Han, min körskollärare i alla fall, han och jag klickade som fan. Ni kommer få se det här. Så hoppar jag in i bilen och han bara, ja, hur går det med körkortet då? Och jag bara, åt helvete. Ja, det är så alltså. Så jävla sött. Hur går det med teorin, frågade han. Ja, det går med teorin, åt helvete. Ja, det är så. Det gör det. Det gör det. Han är väldigt, väldigt roligt när du kör runt med honom och köper bullar och kakor och han får följa med och köpa hundmat. Men alltså, jag tänkte inte en tanke på att det var konstigt, men ni kommer få se allt det här i Wahlgrens värld. Ja. Mm. Och jag har haft två väldigt, väldigt spännande och roliga möten. Ja, det går bra för dig nu, Bianca. Du är ju alltså Sveriges kanske mäktigaste, inte bara influencer, utan du är ju businesswoman nu alltså. Men det var faktiskt... Vad är det som händer? Nej, men det som mamma menade, vilket var faktiskt, men jag måste få skryta lite. Vi är ju första i Sverige inom beauty att göra en livesändning på vår hemsida där man kan köpa produkterna samtidigt som man livesänder. Så att om jag sitter och sminkar mig live på en hemsida så kan jag nämna en produkt så kan ni köpa den direkt utan att lämna liven. Och det här IT-företaget som vi använde oss av för att kunna göra den här liven, deras aktier gick upp med 30% så fort jag började livea. Mm, så att de som har vad heter det, satsat aktier, ja, i det företaget har gjort en bra hacka idag. Tack. Och det var faktiskt, ja, väldigt kul. Och det var väldigt stora hemsidor som skrev om det här. Och väldigt kul. Nu ska vi lägga oss i soffan och kolla på Kung Fu Panda 2. Där Biancas morfar gör rösten till den gamla sköldpaddan. Jaha, hade ingen aning om. Hur mår du då, Theo? Ja, har du hört jag imiterar bebis? Nej. Nej men gud, Sammy trodde det var... Hallå, är ni tillbaka? Okej, okay, så det är det vi ska göra nu helt. När kommer morfar? Vi vill höra honom. Mamma och Theo har gått. Jag ska sätta mig och kolla på programmet Helt sjukt nu på TV4. Och sen ska jag kolla på nästa veckas Wahlgrens världsprogram. Förlåt att jag har filmat så lite idag, men det har varit liksom möten i typ 5 timmar. Sitta och livea och sen springa runt på stan, och ni vet ju vad jag känner för att filma på stan. Men nu ska jag i alla fall kolla på det och sen ska jag gå och lägga mig, så får ni hänga med lite imorgon också. Jag har så mycket kläder på min säng, så att jag kommer göra det fantastiska man kan göra när man bor ensam och inte hos sina föräldrar, är att jag kan somna i min soffa. Ska vi se, imorgon ska jag vara hos min frisör Ranja 9:00 för att jag ska sätta lite mer hair talk. Jag har inte så mycket hår här fram. Just för att Talang drar igång nu på lördag. Det är torsdag idag. Det är det. Och sen, alltså imorgon är jag typ ledig. Imorgon är jag ledig. Jag ska gå till min frisör. Jag ska göra min första LPG. Och sen så ska jag antagligen äta lunch med Alice, tror jag. Och ja, inte göra så mycket mer. Typ förbereda mig inför Talang. Alltså så här, tvätta. Ni vet, sådana där grejer. Sen ska jag nog gå ut. Fast en nykter utgång. För att sen kommer inte jag kunna gå ut på 2 veckor. Och ni vet ju hur kul jag tycker att det är. Men hörni, nu ska jag sova. Godnatt. Oh, god morgon. Alltså jag vill verkligen inte gå upp. Men jag måste väl. Men det sjuka är
att jag har blivit en sån där människa nu som kan gå upp och längta efter bara, åh, kopp kaffe. Alltså nej! När blev jag sån? Kan vi för övrigt bara kolla på min kyl? Alltså hur duktig är jag som har så här många olika vätskegrejer att bjuda på? Och liksom ändå mycket mat för att bo själv. Jag är ju helt besatt av norr, som ni kanske vet. Och det här är mina favoritsmaker, det är elderflower and lemon. Och ginger and lemon. Och de här är ju... jättebra, de här hjälper ju dig att återställa din vätskebalans, vilket jag märker stor skillnad på när jag dricker de här, speciellt när jag tränar. Och sen så, Norr är ju ett jättebra företag för att för varje såld flaska så skänker en enhet vätskeersättning till de platser i världen där det behövs som bäst. Det som gör gott för din kropp gör även gott för någon annan också. Så det är inte bara ett gott företag utan ett bra företag. Ja, jättebra. Ska inte du ska lägga mig? Nej. Eller? Super. Du ser. Ja, titta, det blir jätteskillnad. Ser du, det blir det här lilla ju så ja, mycket. Verkligen. Jag kollar här till exempel. Jag kan lägga den här, men jag tycker bara... Nej, men här blir det väl bra? Jag kan lägga en till här, för den här är här bra. Okej. En till här, så blir det perfekt. Det här är från förra helgen. Det här är liksom helt sjukt. Jag har brist på någonting. Som vanligt kan ju inte jag gå in på Sara utan att inte ta med mig allt jag testade. För att allting sitter bra och allting är så jävla snyggt. Så att jag har ju typ en liknande med den här tjockare och större rutor. Blir den här kavajen. Och de här byxorna som jag tog i svart, beige och grått. Att sitter någonting snyggt när det kommer till byxväg enligt mig, då tar man allihop. De här mjukisarna by the way är från Twilfit. Det blev ingen lunch med Alice för att hon hade ett möte att gå till. Och jag är helt ledig idag. Så därför springer jag upp på Kajas kontor. Vi måste lyssna igen när man låter vår nästa reklamkampanj. Av någon anledning kan inte jag lyssna på den från min mobil. Så blir det ändå lite jobb för mig. Säg hej till en ny favoritkombo. Det här vet ni. Det här vet ni. Men lite pepparsalami på det. Aj, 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 så gott. Så det blev lite snabbjobb inför kommande två kampanjer, filmer. Våra sista släpp innan året. Skönt. Nu ska jag träffa Melina, Jakob och Benjamin på lunch. Ja. Så här ser ett nygift par ut. Så här är det 24/7. Tredje julet. Men det går bra ändå. Ja, ja, det är roligt. Ja, ja. Ja, inte med. Dagens andra kaffe. Ja. Jag har blivit vuxen. Jag har förstått att jag behöver minst två kaffe om dagen för att överleva dagen. Hej vännen min. Hur mår du? Familjen är återsamlad. Återförenade.
Okej, hörni. Okej. Vi ses sen. Det? Vad får lunchen? En applåd. Nej, det är så jävla bra. Alltså broms är verkligen så sjukt gott. Jag åt en asiatisk biffsallad där den här gången och den är så god. Älskar broms. Tips, tips, tips. Jag har sminkat mig lite. Jag ska ta på mascara och läpparna. Alice och Lukas kommer äntra dörren alldeles strax. Vi ska möta Melina och ta oss ut på en AV. Klockan är 2:15. Kan det vara de som kommer nu? När blir du av med det här? Aldrig. Alice tar hand om mig och plockar mitt skräp. Nej, men jag är ju sån som inte tar ut mina sopor förrän ska i alla fall följa med. Jag måste ju öppna åt dig. Jag tar inte ut soporna förrän det är liksom typ 12 sopor och så måste man gå ner och slänga. Så att så kan det gå. Okej, så planen är nu i alla fall. Det tog mig typ 45 minuter att sätta på mig träningstights, linne och en kappa. Nej, men alltså det är en underdrift allt det här. Alltså Lovisa stories om hur du håller på. Är det? Det är en underdrift. Och jag tycker det känns som 5 minuter. Men ja, vi ska i alla fall ta den här jävla AV:n nu som jag har tjatat om. Så vi hamnade på Tures. Nej, just det. Tures med en galopp. Med en liten galopp. Alldeles och te. Vi kör en kryss. Yes. Du dricker lite rosé med is. Mm-hmm. Vad dricker Bibban? Vad kan Bibban dricka? Nice. Lite rosé med is. Det ser ut som... Ja. Alltså vad fan är det som är is? För att jag tycker inte de rosé. Så att vi sitter och pratar hemlisar här. Jag har inget fokus som vanligt. Lukas är kärnan. Hur känns det att vara Alice koordinator? Men det känns bra, det känns bra. Det känns bättre nu. Mm, Alice sa ju precis att du är på väg in i väggen. På väg ut. Rakt in. Han gick in. Sprang du rätt in och sen ut? Men jag gjorde en ursväng. Snabb beslut. Ja, en ursväng. September månad, det är jobbigt. Är det tufft det där? Tillbaka från sommaren. Men du bor ju inte längre hos Alice, du bor ju hos Lovis. Ja, du. Ja, du. Visst du. Visst du. Okej, men vi ska trycka vidare här då. Ja, men gud så vi koordinerar varje kväll. Har ni en whiteboard? En stor whiteboard. Alice. Bråkar ni om oss två? Ja, gud. Nej, Bianca, ja. Fan, det här är det Alice ska göra. Seriöst, är det någon gång ni tävlar om mig? Jag vet inte på vilket sätt det kan vara. Men typ så här, om jag och Lovisa åt en dyrare lunch än vad ni åt. Eller om vi, förstår jag menar. Ja, tävlan är... Ja, men tävlan, eller nej, men vänta. vänta. Nej, men de kanske tävlar om vem av er som... Vad har jag tänkt på? Är det en tävling mellan er vem som är bäst koordinator? Nej, faktiskt inte. Nu ska Alice live här. Nej, jag ska inte göra reklam för... Okej. If you just excuse me. Okej, okay, wait. Hallå, såg du på Bachelor igår? Värsta reklamen för Kaja var det? Ja, en tjej när hon sitter och finns... Sminka sig. När hon sminkar henne. Nej, när hon ska sminka sig när hon ska på dejt med en kille. Så bara fäller hon upp. Kaja. Alltså det var verkligen in så länge i slow motion. Är det var så bra. Succé. Vilken färg använder du? Nej. Nu har det blivit, jag har gått över till Colorado. Det är ju egentligen till en röd läpp. Men du har en röd, fast den blir inte så röd på dig. Den blir inte så röd. Nej, den blir mer vinbrun typ. Vinrödbrun. Jag gillar ju Sonoran. Och jag gillar ju Bryce och Mojave. Det blev ett andra glas. Lite oliver och nötter. Hemma igen. Klockan är faktiskt bara 7:15. Och tanken är ju då, så här, min storbror Oliver ska spela på Wall ikväll. Så tanken är ju att gå ut och supporta honom. Inte dricka någonting, eftersom att talanginspelningen börjar imorgon. Gå hem tidigt. Och nu är klockan 7:00 och jag har liksom ingen aning. För att jag har precis kommit från en AV, så att jag är ju taggad och hade jättegärna velat att klockan skulle vara 12:00 typ nu. Sån är jag också, by the way. Jag kan inte gå ut förrän klockan är... Alltså jag kan inte sitta och så här vara på förkrök klockan 8:30. Föra i typ 3-4 timmar, för då hinner jag somna. Jag måste liksom ta en drink ut på krogen direkt. Anyway, så nu funderar jag lite på vad jag ska göra. Jag är inte hungrig. Jag är inte sugen på att sätta på en film.
Jag funderar på om jag ska börja sminka mig relativt tidigt och sen typ göra en sån här tidig kväll med typ middag ute och sånt. Vi får se helt enkelt. Vi får se. Jag kommer uppdatera er såklart. Okej, så nu kommer vi till Kalle P. Och det här vi ska äta middag kväll med gänget. Yes. Oliver spelar ju på Wall, vi har sagt det, han är redo. Vi ska först till Nås. Och sen ska vi till Wall. Och sen ska jag hem. Vi syns ute!